Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Filorgas adventskalender. Och den här är jag taggad på. Jag har aldrig öppnat en adventskalender för Filorga tidigare. Jag vet inte om de har haft den, men jag har i alla fall inte öppnat än. Jag har testat ganska mycket från Filorga, men inte super mycket. Om ni inte vet vem jag är, så heter jag Margareta. Och här på min YouTube-kanal så gör jag året runt skönhetscontent. Men så här års öppnar jag jättemycket adventskalendrar med skönhetscontent inriktning. Och jag älskar att öppna adventskalendrar. Jag tycker att det är så himla roligt. Så nu ska jag ställa den här, titta er djupt i ögonen och börja. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. För nu hoppar vi in i Filorgas adventskalender 2021. I första luckan så är det en Sleep och Lift Ultra Lifting Night Cream. Det känns alltså som en uppstramande okej, det står inte mer på den här. Det står lite instruktioner på sidan eller lite information, men det står bara att det är en cream lifting, eller Ultra Lifting Night Cream. Tror inte jag testat någonting Sleep och Lift, men det låter ju onekligen nice. Det känns som att det här är den storleken som vi också kommer få i den här kalendern. Typiskt Filorga, vad ska man säga, travel size produkter. Och Filorga är inte jättebilligt. Så det känns lagom. Jag har inte testat Sleep och Lift, men jag är taggad på att göra det. Lucka nummer två. Det finns några produkter från Filorga som jag lever för. De kommer säkert i den här. Sedan har vi också deras Ultra Lifting Serum. Den heter Lift Designer. Cute name. Jag antar att de här då hör ihop lite mer, eller vad man ska säga. Jag kan ju bara gissa, men jag skulle ju gissa det. Eftersom den, båda marknadsförs som lifting liksom. Jag har som sagt inte testat, så jag kan inte svara på det. Jag har testat några serier från Filorga, men de kommer dit säkert. Roligt med lite lifting. Jag gillar också tanken på att det är från samma serie, så att man faktiskt får testa. Åh, nu är vi äntligen på en serie som jag har använt jättemycket och tycker väldigt bra om. Det här är Oxygen Glow, deras Super Smoothing Radiance Eye Care. Och jag har faktiskt inte testat ögonkrämen i den här serien, men jag har testat allt annat, tror jag. Det här är, Oxygen Glow brukar vara lite rosa. De har en mask, en kräm, en toner eller essence, jag vet inte exakt vad den går under. Men jag har inte testat ögonkrämen. Spännande, ni vet, jag går lukta på saker. Men 4 ml känns kanske som ganska lite. Men inte en ögonkräm. Alltså du använder så otroligt små mängder utav en ögonkräm. Så den här kommer hålla mycket, mycket längre än vad man tror. Men som sagt, jag gillar generellt Oxygen-serien. Så det blir säkert kanoners. Oh, lucka nummer 5 är stor. Och nej. Nej, vi är inte på det. Vi är lucka nummer 4. Nu håller jag på att fuska. Och det här är då lucka nummer 4. Och vad har vi här idag? Optima Eye Patches! Åh, de här är så härligt. Är det ett par eller? Vad är det? 2 patches. One application. De ser alltså ut så här. Om ni inte har sett dem tidigare. Så ser de alltså ut så här. Eller maskerna. Och det är helt enkelt under eye patches. De här är grymma. Under en längre period faktiskt i mitt makeup artist kit, mitt professionella sådana, så brukade jag, det här är en typisk sån produkt som jag brukade ha i mitt kit för att lägga typ på brudar eller innan bal och sånt, för att verkligen preppa under ögat ordentligt. Supertrevliga, verkligen lite, vad ska man säga, de är uppiggande, uppstramande under ögonen, men framförallt jätte jätte återfuktande. Återfuktande. Så det är nice, kul! Nu ska vi gå vidare till lucka nummer 5 som också är en sån här stor då. Där i har vi, okej. Alltså, det är inte så konstigt, det här är, lite utfyllnad får vi räkna med. Det här är en sån här sovmask. Jag hade ju bara hoppats kanske att de stora luckorna skulle vara någonting annat än utfyllnaden. Men såna här sovmasker är väl nice att sova i. Ska jag ha den på huvudet? Nice. Ja, den där får jag packa till min resa till Zanzibar när jag ska sova på flyget. Lucka nummer 6 har vi här borta. Ska vi se vad det gömmer sig i lucka nummer 6. Åh, den här. Det här är en pore primer ifrån Filorga. Det här är alltså deras Pore Express och den ska både matta ner och smootha ut, typ fylla igen porer och sånt innan makeup. Den här har jag inte använt själv, men det här är en produkt som jag hör om ganska mycket när det kommer till Filorga, så att jag tror att den här är ganska populär. Och just för den nermattande effekten, om man är väldigt oljig på typ näsa eller i T-zonen och så, så kan det vara en perfekt typ av produkt att ha
under din makeup. 7 ml är helt okej. Som sagt, för L'Oréal är ett ganska dyrt märke. Så att, som jag pratat om innan, när det kommer till de här typen av företag, alltså när det är ett företag som gör en kalender, så är det viktigt att man antingen älskar för att de ska bli prisvärda, alltså att man antingen älskar märket redan och vet att man kommer använda jättemycket grejerna, eller att man är jättenyfiken på märket men man vet inte riktigt vart man ska börja. Då får man ett jättebra liksom hum om vad man kommer tycka om och så. Och på ett sånt här märke som Filorga, som är ett ganska dyrt märke, då är det otroligt prisvärt att köpa en sån här om man vill då börja testa sig fram lite. Lucka nummer 7. I deras, där är den här då. Jag brukar ha en full-size här vid mitt nattduksbord, eller nattduksbord nu då, sminkbordet, men jag är ganska säker på att min syra snodde med sig den hem sist. Jag har en ny oöppnad, så det är ingen fara, men det här är från Oxygen Glow serien som jag pratade om tidigare. Deras Super Perfecting Radiance Cream. Det är en jättehärlig, lite fluffigare kräm. Inte superfet, men inte heller gel konsistens. Som ger super mycket glow, sitter jättefint under makeup, återfuktar ordentligt. Men som sagt, glow-faktorn är magnifik. Så verkligen en kanonbra. Jag hade önskat att den skulle komma i en lite större burk, men it's fine. It is fine. Lucka nummer 8. I lucka nummer 8 så har vi något lite större, och det är till kroppen. Det är deras scrub och peel for body resurfacing exfoliating cream instant new skin effect. Jag tror inte att jag har testat någonting ifrån Filorga som är till kroppen. Väldigt neutral i doften. Spännande. Scrub och peel står det, så någonting säger mig att den har både textur och någon typ av aktivt ämne för att exfoliera. Glycolic acid är med här i bland annat. Så att det är min favorit typ av peeling till just kroppen. Att ha både textur och någon typ av syra som hjälper till att exfoliera ordentligt. Nice! Också en ganska nice storlek, ju. Har du nummer 9 verkligen? Har vi redan kommit så långt? Nej, det kan vi väl inte ha kommit. Det kan vi väl ha gjort 8. Där är 10. 9. Nej, vi var bara på 9. Gud. I lucka nummer 9 så har vi en av deras grejer som jag tror att många av er har testat. Och en av mina ytterligare favoritgrejer ifrån Filorga. Det är deras Miso Mask, och det är en lystergivande och alltså man får jättemycket glow mask av den här. Så en sån här riktig grej som brukar vara med i många beautyboxar, adventskalendrar och sånt, av en jättebra anledning, och det är helt enkelt för att det funkar jättebra och den är kanonbra. Så att det här är helt klart en Filorga favvis i mitt hem. I really like that one, Miso Mask. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi deras Optim Ice, och det är deras Intense Revitalizing 3-in-1 Eye Contour Cream. Jag hoppas fortfarande att min favorit ögonkräm ifrån Filorga kommer att ploppa upp, men jag vet att den här är otroligt poppis. Men min favorit är Time Filler, den tycker jag är gudarnas gåva till mänskligheten. Men den här är också superhärlig, jag bara föredrar Time Filler framför den. Jag kanske får göra som ett litet ögonkrämstest när jag får de olika nu då. Lucka nummer 11 har vi på, va? I lucka nummer 11 så har vi fått en liten pencil. Det här är en liten kabuki brush. Som sagt, hellre det än en nagelfil liksom. En liten brush for your face. Filorga har ett jättehärligt translucent powder som ni borde kika in på. Den kan man nog använda bra till det. Nu ska vi se. Är vi på 12 eller? Hur hinner jag glömma bort på så kort tid? I lucka nummer 12. Den här kommer också jättemånga av er känna igen. Det här är UV Bronze, och det är alltså en, vad ska man säga, det är en stimulator. Alltså den stimulerar att du blir mer solbränd och att brännan håller längre. Om man kan säga så. Och super trevlig på alla sätt. Jag har gått igenom, tror jag, 2 såna här fullstorlekar, men det är ett tag sedan. Jag kanske borde ha den här med mig också när vi åker till Zanzibar för att få en schysstare, jämnare bränna. Notera att det här inte är liksom istället för solskydd, utan använd solskydd för banken. Men den är jättetrevlig, och den funkar både på ansikte och kropp.
Jag gillar egentligen inte kombinationsprodukter, för att saker som funkar på kropp brukar absolut inte funka i mitt ansikte. Men den här gör det. Så that is nice. 13. I lucka nummer 13 så har vi NCEF Intensive. Och det här är deras, vad ska man säga, korrigerande serie. Jag tror att den jobbar, jag vet inte exakt nu, det står ingen instruktion här. Men jag är ganska säker på att det är 4 olika saker. Jag tror att det är därför den heter NCEF. Men den är, jobbar i alla fall med hudtonen, textur, massa goda grejer. Så det här är verkligen dunderserumet ifrån Filorga skulle jag säga. Och hela den här NCEF-serien tror jag är, jag tror att det är deras mest aktiva serie. Jag kan ha fel, men ändå härligt. Och det här är serumet då, så det är 7 ml. Mer än vad man tror, även om storlekarna är ganska små. Men som sagt, det här är också ett väldigt dyrt märke, så att vi kan inte begära, eller jag tycker inte att man kan begära så jättemycket mer. Lucka nummer 14. I lucka nummer 14 så har vi Scrub Up Detox till ansiktet. Och den här kommer i en fyrkantig burk annars. Och innehållet i den här ser ut typ som svart skum typ. Det är jättehärlig konsistens och konstig. Men det är en superdjuprengörande rengöring. Och den exfolierar. Och alltså det här med detox vet inte jag. Jag vet inte. Jag tror att det är mer av en gimmick. Alltså förstår ni att det är någonting man säger. Att man detoxar huden. Huden behöver typ inte det. Men den här är jättebra för exfoliering och djuprengöring. Min fästman really loves this. Alltså verkligen, han snor den här med mig också när han ska lägga något riktigt djuprengörande liksom. Så den är härlig. Ganska stark dock, kan jag verkligen säga. 15. Var vi på 15? Yes, I think so. I 5 så har vi Time Flash Express Smoothing Active Primer. Nu undrar jag, vad är skillnaden då på, om båda är en smoothing primer? I och för sig, pore primer är ju också nermattande. Då kanske den här är filling utan, alltså att den jämnar ut utan att matta ner kanske. Det kanske är den här som jag ska testa då, som kan tycka att det är nice att se smooth ut. Men jag vill absolut inte bli torrare än vad jag är. Exciting! 16. Åh, här kommer min favorit då. Det här är Time Filler Eyes. Så vi fick i alla fall alla deras ögonkrämer. Och ögonkrämer tycker jag verkligen, som sagt, det är Filorgas grej. Det där, det tycker jag att jag hör väldigt mycket. Att det är många som säger, nej, jag märker ingen skillnad med ögonkräm. Men jag märker verkligen skillnad med Filorgas. Och som sagt, de här kommer att räcka sjukt länge. 4 ml på en sån här är. Och jag älskar Time Filler Eyes. Den är så återfuktande, superfin under makeup. Sjunker in jättefort. Och jag tycker att det motverkar mina mörka ringar. Otroligt bra. I like that. Really nice. Det är faktiskt en, jag undrar, jag tror att Time Filler Eyes är min absoluta favorit ifrån Filorga. Jag tror det. Sen har vi Time Filler Night då, som är samma serie. Är det samma serie som jag precis pratade om, men nattkrämen. Och som sagt, det som är gött med den här är ju att det är ju som en, vad ska man säga då? Alltså det är ju en rynkkräm egentligen, men jag som är så torr. Jag uppskattar rynkkrämer ofta, för de är ganska feta, speciellt nattetid eller ögonkrämer och så. Och jag tror att det är det som jag tycker om med den här väldigt mycket. Och ja, som sagt, Time Filler Night och Oxygen Glow är magnifika. Skulle 100%, om jag, alltså det är en sån där serie som jag tycker så pass mycket om. Jag älskar att testa hudvård, ni vet att jag har testat mycket etc. Men jag älskar, alltså jag hade kunnat ha hela den här serien för alltid bara liksom. Så pass bra är de. Men jag vet ju också att de är bra, så jag kan lägga dem liksom på hyllan lite grann emellan. Men jag har nästan alltid några Filorga produkter igång. Och det har jag i badrumsskåpet nu med både rengöring och essens och sådär. Så att ja, den här Time Filler Night är nice. 18. 18. We have a mask brush. Det här är en sån maskapplikatormask. Du kan använda den både till scrub detoxen, misomasken, sleep och lift. Mycket bra utfyllnad. Om det nu ska ändå ska vara utfyllnad, så är det en sån typ av produkt som man faktiskt verkligen får användning för. Lucka nummer 19 är det dags för. Och i 19 så har vi fått deras micellar solution. Har nog inte testat någon mer. Alltså jag kanske har testat det någon gång. Men micellarvatten är ju inte riktigt min grej. Alltså jag gillar, när det kommer till att rengöra min hud, så gillar jag en oljebaserad rengöring och sen en vattenbaserad för att ta bort
den första rengöringen. Alltså oljerengöringen är till för att lösa upp SPF, sminket, orenheter. Och sen rengör jag huden från allt det som är kvar och själva produkten med en vattenbaserad. Och micellärvatten använder jag mest typ så här om vi skulle vara iväg någonstans där det inte finns vatten och sånt. Och det händer liksom en gång var tredje år. Men den är populär, men jag har inte sett mycket att säga själv faktiskt. Rätt check storleken då. 20. Nej! Varför ska jag alltid, jag tyckte ändå att det hade kommit så himla långt, 20 minnen då. Eller vet du, 20 luckor då. Utan att slänga iväg någonting. Det här är NCEF Night Mask och det var den vi pratade om innan. Och jag är ganska säker på att det här är deras mest aktiva serie. Så NCEF. Man kanske säger det på något speciellt sätt, men då har inte jag lärt mig det. I lucka nummer 21 så har jag Oxygen Glow Mask. Den här älskar jag. Alltså jag brukar använda den på Instagram story eller när jag livear och sånt hela tiden. Den är skitbra verkligen. Så den här kan jag verkligen rekommendera. Det är super mycket glow och fukt. So I think you like Oxygen Glow. Lucka nummer 22. Ja, den här kommer ni verkligen att tycka om. Det här är från Oxygen-serien också, deras Oxygen Peel. Och det är som en, vad ska man säga, jag vet inte hur jag ska förklara den. Har ni några bra ord här som vi kan förklara med? Är det inte fan, men det är en peel som du sätter på huden, alltså som du låter ligga på huden. Och den har bland annat, aj fasen, jag vågar inte säga någonting, men jag vet att den har mandelic acid i alla fall. Jag kan inte läsa det här, det här lilla texten kan jag liksom inte läsa än som jag verkligen håller på. Men den har en hel blandning utav grejer i alla fall. Mandelic acid, jag tror att det är glycolic acid, kanske till och med lite salicylic acid. Det är en sån riktig cocktail. Så, verkligen en härlig exfoliering. Har gått igenom en hel flaska, men det är ett tag sedan. Jag är lite sugen på att spara den här och se hur min hud tycker om den här nu. Här står det också. Den har också hyaluronic acid i sig. 6% peeling komplex. Och jag tror som sagt att det är typ alla de exfolierande syrorna förutom retinol. Som inte egentligen är det, men ni fattar. Ja. Skitbra i alla fall, men väldigt, väldigt effektiv och väldigt, det är bra krut i den liksom. I lucka nummer 23, gud vad det kliar på min näsa. Herregud, måste sitta ett hundhår någonstans. Vi har deras Lift Structure Cream också. Har vi fått? Vi har fått lite liftprodukter, men jag vet inte om vi har fått någonting exakt ur den här. Men det är i alla fall deras dagkräm i Lift Structure. Och i den sista luckan jag kommer få panik. Bara den är här så är det ett hårstrå eller något. Och jag blir tokig. I lucka nummer 24 så har vi fått, deras Time Filler Absolute Wrinkle Correction Cream. Och som sagt, det är ju min favoritserie. Så för mig, nu ska vi se här vart jag har mer utav grejerna. Så för mig är ju det jättebra. Jag skulle personligen säga att de här fyra är de fyra bästa produkterna. Peelingarna och Time Filler-serien och Oxygen Glow. Jag tror verkligen. Och UV Bronze är riktigt nice. Jag tyckte att det här var en väldigt trevlig kalender. Väldigt, väldigt fin också. Väldigt, väldigt florga liksom. Stiligt, fint. Bra mix av grejer. Det är absolut små storlekar. Så man måste absolut, det är samma sak här som jag pratat om i Kiehl's Origins och så, att det måste verkligen vara värt att testa. Alltså man måste verkligen vilja testa märket för att det här ska bli prisvärt. Vill man verkligen det och är intresserad av att testa sig fram, då är det här ett superbra alternativ. Jag tycker också att det är bra utfyllningsprodukter. De sakerna som är utfyllningar, det är ju faktiskt riktigt bra grejer ändå. Det är inga typ nagelfilar eller allmänt krimselig kramselig. Och det gillar jag ändå. Så får man tycka vad man vill om storlekarna, men jag tycker i alla fall att det är helt ok och schysst. Måste jag verkligen säga. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag har redan öppnat över 40 adventskalendrar på min YouTube-kanal. Så om ni inte har sett dem, spring och kika på dem. Jag kommer länka en spellista här nedanför. Så hoppas att ni är taggade. Ha det så bra nu. Hej då!